Kära körna till Skogsson, så när vi körde gameplay kommit här med Bertan på MV2. För det var någon kille som ville se lite MV2 gameplay, och någon kille som sa att jag skulle köra lite mer med sniper. Killen som sa att jag ville köra, att jag skulle köra lite mer med sniper, menade då nog kanske att jag skulle quickscope och sånt lite mer. Men jag är inte så jävla duktig på det, så jag kampar lite i den här videon. För det var en kille som sa bara, oj Jonsson, invita mig, så vi körde lite. Så frågade om jag hade nuka med sniper någon gång. Jag bara, dude, jag kan nuka med sniper första gamen vi kör. Och det var exakt det jag gjorde. Jag menar, det är ett ganska bra gameplay, för det är ett exempel på att även om det inte funkar första i som man fört in, man får inte nuken och dö, så går det faktiskt att pulla off det igen. Så vidare inte en TDM, då kan det bli lite svårt, men på nomination så går det att pulla off det och fixa det. För jag går på en typ någonting killstreak här, jag får AC och det, och sen då dör jag, och sen då går jag på en till streak och får nuken. Men det var nog om gameplayet, och som ni kanske hör så är jag lite sjuk just nu, så jag låter inte riktigt som vanligt och jag hostar ibland och är lite snorig, men det ska nog gå bra. Jag menar, det är den första gången på flera dagar som ens kan prata så här bra. Så vi får hoppas på att det räcker för den här kommentaren i alla fall med den här rösten. Men jag tänkte bara säga förlåt, tvärt, för jag har inte gjort så mycket videos. Det är helt enkelt därför jag har varit sjuk. Alltså, jag menar, jag har knappt alls kunnat prata de sista typ 4 dagarna. Och har liksom inte ens velat fortsätta en konversation med min moder. Och då är jag inte riktigt färdig för att göra ett kommentar. Och har som inte kunnat göra några edits för den där kabeln till min hårddisk. Men nu har jag faktiskt hittat såhär, min HDPVR-kabel är samma kabel som den, så nu är det lugnt. Jag menar, nu kan jag fixa min episod 100, och det kommer nog bli, inte nästa, men nästa video. Alltså nästa video kommer nog vara min 100:e video, alltså om vi säger på klipp, så kanske jag editar 60% av alla klipp. Och min nästa video hade jag faktiskt tänkt göra en setup-video, för det är ganska många som har frågat om det. Och jag har faktiskt nyss möblerat om lite i mitt rum, flyttat på tvn, datorn, allting, Xboxen, HDPVR, ska få ny säng. Jag menar, ja, det är kul, jag tänkte göra en setup-video, så det är nice. Och ja, det var ungefär det jag hade tänkt säga, förutom de två ämnena som jag hade i det här kommentaret att berätta om. Jo, för det första är det ganska många som har frågat mig genom tiden, och jag har aldrig riktigt svarat för det, varför jag heter TCKX Jonsson och inte bara typ Jonsson eller vad fan vad som helst. Varför jag heter TCK, jag menar, jag är med i en klan, får jag vara med i en klan? Ja, jag menar, det är där grejen. Alltså back in the day när jag körde MV2 för kanske typ, vad blir det, typ 2 år sedan, 2,5. I alla fall, då körde jag MV2. Min största dröm var typ att komma in i en klan. Jag tänkte bara, det skulle vara så jävla sweet att vara med i en klan. Jag vet inte riktigt varför, men i alla fall, jag skulle jättegärna vilja vara med i en klan på den tiden. Och då var det så att en kille skickade message all recent players, jag hostar såhär clan tryout, så kom och tryouta imorgon om du vill ha, om du har lust att vara med i klanen helt enkelt. Alltså det var ingen känd klan, det var inte typ Face. Jag är osäker om ens Face fanns på den tiden. Men i alla fall, jag bara, åh fy fan vad nice, jag kommer kanske komma med i den här klanen, för jag vet inte varför, men det var i alla fall min största dröm på den tiden typ. Så jag bara, och grejen var liksom den att jag var tvungen att fara bort dagen efter, så jag bara, du, kan inte jag få tryouta idag, så för att liksom jag ska bort imorgon, så det går inte. Och då spelade vi lite, för vi skulle vänta på en annan kille i teamet så att jag kunde liksom tryouta, och han bara, nej men du verkar snäll och du... Ja, vi spelade lite search on spec och började, så han såg att jag var en halvbra spelare och så. Så han bara, ja men om du byter namn så ser det kul att du får vara med. Så jag, alltså instantly så här, jag bara drog och bytte namn direkt. Jag hade 800 Microsoft points. Alltså att jag fick heta TCKX och sen vad som helst. Och min original gamertag var Jonsson, så då valde jag det. Och sen då efter jag gjorde det så sa han bara, förresten du får inte vara med, för det, man måste vara 10:e prestige för att vara med och något sånt skit med, sa han. Och jag bara, jaha, vad fan, typ 70% minst av de som är 10:e prestige här har faktiskt hackat sig. Och jag förstår inte vad det skulle ha att göra med en skill level. Jag menar, man kan ju bara stanna på prestige och så ändå vara bra. Vara bra utan att prestige alls. Jag menar, det spelar ingen riktig roll. Så han lurade mig helt enkelt. Och jag förstår inte heller varför någon skulle vilja lura någon på det sättet. För jag menar, de tjänar ju ingenting på det själv. Det är inte som att de får några pengar. Utan det är som bara en lurning. Så ja, jag har varit lurad. Och
Nej, jag har ingen klan och om ni får vara med i min klan så, alltså om ni frågar så här, bara, får jag vara med i din klan? Bara, det är ingen klan till att börja med, så nej. Och jag har liksom bara inte orkat slösa pengar på att byta tillbaka den. Så det är basically därför jag heter TCK Exonsen. Och vad jag tycker om Black Ops 2-trailern här då, snabbt innan att gameplayet slutar här, för det är ju faktiskt inte så länge kvar. Jo, som ni alla kanske vet så har det kommit ut en Black Ops 2-trailer, och om ni inte har sett den så borde ni gå och kolla på den. Jag har en link i descriptionen ska jag tro, det står till Black Ops 2. Och sen bara, här är linken. Och sen då kan ni kika på den skiten. Men i alla fall, om ni har sett den så vet ni... Vet ni i alla fall att det är ganska mycket så här, eller det är framtid helt enkelt. Och det kanske, det är många som inte riktigt tycker om det här hela framtida grejen, men jag säger så här. Jag har spelat jättemånga så här moderna shooters, alltså sån här som är i samma tid som vi lever i nu. Jättemånga så här andra världskrigs shooters, och jag menar det blir som samma sak med COD om och om igen varje år. Så jag tycker det är bra att Treyarch faktiskt tar en chans att få det här till framtiden, vi får ju se hur det blir med det. Men alltså I'm not hating brother. Jag tycker det är ganska coolt att de bara tar en chans och försöker få sig ut i de här gamla rutinerna. Det kanske blir något jättebra, vad vet jag, det kanske blir något jättedåligt. Men i alla fall så tycker jag inte det är något riktigt dåligt med det så här som vi vet nu. Nu vet vi ingenting riktigt. Men det ser kul ut, och jag kommer såklart köpa det, för jag kommer köpa alla kod som kommer ut typ, för att that's what I do. Jag spelar kod, jag menar det är skoj. Ett kod för mig är alltid värt typ 500 spänn eller nu vad det är jag betalar för det. Men i alla fall, nu är kommentärtiden snart slut här, och om du tyckte om det här kommentaret så kan ni lämna en like där nere, och för, ja, det gör mig jätteglad och hjälper mig växa här på YouTube. Och om ni vill följa mig lite mer och se vad som händer i mitt liv, och om jag har något roligt att säga, så kan ni gilla min Facebook-sida. Den finns också en länk till i descriptionen. Men nu ska jag dra och dunka lite musik och massa skit. Så vi hörs i nästa kommentar. Det här var TCK Exonsen. Hoppas du tyckte om det. Hej då.